Mi cerca la de la nariz, ¿eh? Ok. Yo sé que me quedé. A le va a fumar. Ja. Det här är en dikt om tacksamhet som faktiskt vissa tackade mig för på skolan jag gick på nyligen. Så att de hjälpte den på något sätt, så ska läsa den nu här ikväll. Tack du som är upphovet till allt. Tack för livet du har givit mig. Tack för att livet finns och i sin mångfald, för en myriad av levande varelser. Tack för blomman som växer vid kanten av vägen, för fjärilen som vilar på grenen intill, för körsbärsträdets blommor som genom en explosion slår ut i prakt, tagandes alla med häpnad, som inte är blinda för naturens under. Tack för kärleksfulla föräldrar och andra som har funnits i mitt liv sedan min barndom. Tack för vänner du har sett i min väg, som älskar mig och har stöttat mig i svåra stunder. För fiender som har slipat mig, utmanat och gjort mig bättre. Tack för ett liv rikt på erfarenhet och hur du har undervisat genom den. Hur du har låtit mig göra mina egna val och misstag, men också väglighet och fört mig på rätta vägar då jag har gått vilse. Tack för att du alltid funnits där, beredd att rycka in till undsättning när så har behövts. För hur du flera gånger har räddat mitt liv, men likt en gentleman sällan tränger sig på. Tack för musik,
som har spelat undergörande toner på strängarna till min själs lyra. Tack för mysterier som väntar på att avhöjas. Tack för de kvinnor du har sänt i min väg. Med levande ande som har varit milda, sårbara och visat stor godhet. Och hur du genom den har gett mig en aning av en ännu större kärlek och vad som kan följa med den. Tack för hur jag blir levande. Då jag ser emot en stjärnbeströdd himmel, en vacker solnedgång, snöklädda fjäll, lummiga gläntor, undangömda sjöar och eviga oceaner. Tack för stunderna av frid och harmoni, men också för att livet inte bara har varit en stilla flod, att det har funnits utmaningar och prövningar inom vilka jag tillägnat mig visdom. Att vägen inte alltid har varit lätt och därför vinsterna erhållna längs den har fått desto större värde och jag inte tar något för givet. Tack för att du har låtit mig se fara i vitögat och således lärt mig bemästra mina rädslor så att jag står bättre rustad för nya utmaningar. Tack för den röda tråd som har funnits genom mitt liv, som utan att jag insett det under resans gång har gett mig de erfarenheter som har format mig till den jag är idag. Tack för de kärlekshälsningar du har sänt mig som brev på posten. För visdom och makt, för din visdom och makt, för din stora kärlek, för hur du hjälper mig att gradvis se igenom många illusioner. Tack för att du lönar dem med gott hjärta som inte bara tänker på sig själva, som önskar och faktiskt gör saker för andra och har ett ärligt uppsåt. Tack för visa läromästare sända i min väg, var person i rätt tid och böcker. Tack för människor som har levt och lever nära dig och ditt hjärta och som har gjort din kraft synlig. Tack för möjligheten att ständigt växa och förändras, för nya äventyr, vatten att segla över, moln att flyga genom, stjärnor att vidröra och för solens ljus som värmer. Tack för nattens sammetsmörka omsorg, för vila i skön säng, var du ibland talar genom drömmar, liksom genom tecken på dagen. Tack för möjligheten att kommunicera med dig via bön och hur du talar, ibland tydligt men oftare subtilt, via känsla, intuition och hjärta. Tack för den visdom du har lagt ner i min själ, var jag kanske bara upptäckt en bråkdel. Tack för förmågan att skapa, att vi kan bli konstnärer, poeter, musiker och ingenjörer, om än våra försök bleknar i ljuset av din mästerliga skaparakt. Tack så slutligen för att en dag då alla sånger har tystnat och den röda solen har sänkt sig ner för första gången vid horisonten, då skymningstimman faller och jag tar mitt sista andetag, mitt hjärta slår och uttömmer det sista av sin kärlek, hur du tar mig vid handen och leder mig genom dödens portar, förbarmande dig över min själ, hur du möter mig med öppna armar och vi tillsammans går igenom mitt liv för bedömning. Tack för Jesus Kristus som har visat en väg vi alla i slutändan bevandra, kärlekens och uppoffringens väg, att inte bara följa sina egna önskningar. Men ditt ljus du lyser upp vårt inre med i den mån vi förmår att höra din stämma.